Помоги мне Можно мне немного воды? Kan jag få lite kan jag få lite Помоги мне перейти через дорогу. Помоги мне, я Hjälp mig att korsa vägen. Jag går Jag ska till frisören. Jag ska till frisören. Ska till frisören. Stänga dörren. Stänga dörren. Stänga dörren. Я предпочитаю не обращать внимания. Я передрар от игнорера де. Я передрар от игнорера Можно посмотреть. Can я се ден? я се Мне уже лучше. Я чувствую себя уже лучше. Я хочу быть стюардессой. Я хочу быть Это мои дети. Это мои дети. Detta är mina barn. Jag часто их вижу вместе. Я ser, ser dem ofta tillsammans. Мне не нравится здесь. Я тривс не здесь. Jag trivs inte här. Polisen anlände i tid. Du upprepar dina misstag Ni upprepar era misstag igen. Ni upprepar era misstag igen. На Hjälp mig att duka upp bordet. bordet. Lägg den på övervåningen. Lägg den på övervåningen. Han var hemma en halv dag. Han var hemma en halv dag. Dina föräldrar har uppfostrat dig på rätt sätt. Dina föräldrar har uppfostrat dig på rätt sätt. Jag var inte uppmärksam. Jag var inte uppmärksam. Jag var inte uppmärksam. Ge mig en filt och en kudde.

Я получил твое сообщение. Я фиг тит Я фиг тит Сейчас отдыхаю. Я вила ню. Я вила ню. Давно ждешь. Hur länge, har du Hur länge har du väntat? Detta är viktig information. Detta är viktig information. Du förstår. förstår du? Förstår du? Nåda добавит немного солi. Du måste tillsätta lite salt. Du måste tillsätta lite salt. Вы едете слишком быстро. Du kör för fort. Du kör för fort.

Мы возвращаемся сегодня. Мы часто ездим на пикник по выходным. Мы часто В этом году у нас было очень много работы. Вы не сильно ушиблись. У тебя есть наличные. Хадунураконтантер. Хэннураконтантер. Я не могу уснуть. Я Каннтесова. Я Каннинтесова. У тебя послушные дети. Du har lidia barn. Du har lidia barn. Jag. Jag röker inte. Jag röker inte. Me nikad ni vidalis. Vi har aldrig sett varandra. Vi har aldrig sett varandra. Где запасной выход? Var är nödutgången? Var är nödutgången? Родители mig. гордятся. Mina föräldrar är stolta över mig. Mina föräldrar är stolta över mig. Открывается от себя. Вчера после обеда мы были в цирке. Игорэфтемидагвави по сиркус. по Jag har Jag har en reservatium. Jag har en reservatium. Här är det varmt Det är varmt året runt. Det är varmt året runt. Har du Har du где он сейчас, как думаешь? Что где он сейчас? Я принял мудрое решение, живя здесь. Det var ett klokt beslut att bo här. Det var ett klokt beslut att bo här. Räkna igen. Räkna igen. Kan мне få сахара? Kan jag få lite mer socker? Kan jag få lite mer socker? Näll är mig nynnoga. Häll upp lite. Häll upp lite. Посчитай эти коробки. Räkna dessa rutor. Räkna dessa rutor. Det är inte rätt. Det är inte rätt. Hjälpa till att flytta bordet hit hjälpa till att flytta bordet hit. Stanna här, tack. Sluta här, snälla. Sluta här, snälla. Jag Jag kan inte få honom i telefon. телефон. Хочешь выпить чашечку кофе? Вильду, хоть копь кофе? Твои ошибки, дорого мне стоят. на нее не смотришь. Dina misstag har kostat mig dyrt. Hur skriver man det på rätt sätt? Du går förbi ändå, så stäng av tvn. Du går förbi ändå, så stäng av TVn. Jag funderar Jag ska tänka på det. Jag ska tänka på det. Jag antar att du skulle vilja ha ett eget hus. Jag antar att du skulle vilja ha ett eget hus. Komma varje helg. Komma varje helg. Men det är väldigt långt härifrån. Men det är väldigt långt härifrån. у тебя Eller hur? Eller hur? Detta brevpapper är överflödigt här. Detta brevpapper är överflödigt här. Ты будешь еще счастливей через минуту. Мне не нужны эти карандаши. Я не нужна эти карандаши. Я не Я эти карандаши. все получится. Alt kommer att ordna sig. Allt kommer att ordna sig. У меня болит живот. Я har ont i magen. Я har ont magen. Доктор Бейли, что то не так? Dear Bailey, är det något fel? Dear Bailey, är det något fel? Jag hjälpte honom i och han tackade mig inte ens. Jag

Виси наш самолет приземлился в полночь. Наш самолет приземлился в полночь. Наш самолет приземлился Vi har aldrig sett varandra. Vi har aldrig sett varandra. Hon beжал в комнату и тяжело Han sprang in i rummet och andades tungt. Han sprang in i rummet och andades tungt. Еду к стоматологу.

Upprepa, tack. Upprepa, tack. Håll dig stakan. Håll glaset stadigt. Håll glaset stadigt. Säg mig när. Berätta för mig är För Дети иногда лгут родителям. Бан югер ибланд фер сина фередлар. Надеюсь, вы не сильно обожглись. Jag hoppas att du inte brände dig för mycket. Jag hoppas att du inte brände dig för mycket. Jag tror att någon tutar åt dig. Jag tror att någon tutar åt dig. Паркингс-плац и нэрхетэн. Паркингс-плац и нэрхетэн. В нашей двери сломался звонок. Водер-клокка и трасиг. Водер-клокка и трасиг. Зайола замок. Låset sitter, fast. Låset sitter fast. Jag vill lära mig allt. Jag vill lära mig allt. Gissa varför. Gissa varför? Я слухаю музику по вечерам. Jag lyssnar på musik på kvällarna. Jag lyssnar på musik på kvällarna. Подожди пару секунд. Vänta några sekunder. Vänta några sekunder. ваше мнение меня больше не интересует. Я не больше Я не Я дам тебе на время. Я лотер дей лона. Я лотер лона.

Я вас прошу, заткнитесь. Я беде тист. Я беде от тист. Это слишком просто. И что собираетесь делать?

Вот эта новость Det är nyheterna. Det är nyheterna. Мы забронировали у вас номер. Vi har et er. Vi har et er. Подождите минуту здесь. Венталитахар. Никто не мог решить эту задачу. Ingen kunde lösa problemet. Ingen kunde lösa problemet. Jag gör luzavtrak. Jag gör frukost. Jag gör frukost. Padaidi kan ni komma över till mig. Кома Объясни мне, как это понимать. Форклара Форклара Все-таки мы немного опоздали. Вид, отротс альт, лиде сена. Vi är trots allt lite sena. Jag kan inte hitta nycklarna. Jag hittar inte mina nycklar. Vi äter vanligtvis Vi brukar äta lunch vid middagstid. Vi brukar äta lunch vid middagstid. Skolbarnen Skolbarn som korsar vägen. Skolbarn som korsar vägen. Du har inget sinne för humor. Du har inget sinne för humor. har Har ni några lediga platser? Har ni några lediga platser? Tid finns alltid Det finns alltid tid för dig. Det finns alltid tid för dig. Jag skulle vilja ha ett rum för två personer. Jag vill rum för två personer. Jag vill åka till Paris en dag. Jag vill åka till Paris en dag. Berätta, på kan du tala om för mig vilken våning perukerna finns på? Kan du tala om för mig vilken våning perukerna finns på? Jag föredrar mjöl, inte fisk. Jag föredrar kött framför fisk. Jag föredrar kött framför fisk. Jag vill ha ett rum med två sängar. Jag vill ha ett rum med två sängar. Чем раньше вы сделаете, тем лучше. Ju tidigare du gör det, desto, Ju du gör det, desto Где пешеходный переход? Где пешеходный переход? Где пешеходный Где переход? Где пешеходный переход? Короче говоря, он не сказал ни слова. Также в номерах есть кондиционер и спутниковое телевидение. Там также и в Finns även Luftkonditionering och satelit, TV i rummen. Есть у вас что-нибудь подешевле? Есть у вас что-нибудь подешевле? что-нибудь Деньги заканчиваются быстро. Пенгина тар слут снапт. Pengarna tar slut snabbt. Hur länge kommer Vilken tid kommer du att anlända? Vilken tid kommer du att anlända? Sumka i Han har en dyr väska och dyra kläder. Han har en dyr väska och dyra kläder. Jag ett rum rum för morgondagen. Boka ett rum för morgondagen. Jag har inte ätit något idag. Jag har inte ätit något idag. Предъявите ваш паспорт, пожалуйста. Виза up твт пас. Открой и посмотри, что будет. Открой и посмотри, что будет. Открой и посмотри, что будет. Öppna den och se vad som händer. Эта одежда слишком мала мне. Dessa kläder är för små för mig. Dessa kläder är för små för mig. Мы на железнодорожном вокзале. Vi är på tågstationen. Vi är på tågstationen. Jag vars Jag växte upp i Milano. Jag växte upp i Milano. Var finns det närmaste apoteket? Var finns det närmaste apoteket? Мне не нравится здесь. Я не Обычно я хожу в этот супермаркет. Я брюкар го тил дэна стормаркнад. Jag brukar gå till denna stormarknad. vi ses snart. Vi ses snart. Vi ses snart. läkemedel. Jag behöver köpa medicin. Jag behöver köpa medicin. Hur uttalar man det? Man det? Думala, Jag trodde inte att de här byxorna skulle passa mig. Jag trodde inte att de här byxorna skulle passa mig. Jag åker till, till, till centrum. Håll fast vid ledstången. Холфст Вы умеете читать на шведском? Можешь ли ты читать Мне нужно позвонить своим родителям. Я мушу звонить МИНА родителям. Jag måste ringa mina föräldrar. Nära svetafar. Trafikljus. Trafikljus. Все, Berätta allt du vet om den här staden. Berätta allt du vet om den här staden. Jag, Jag skulle vilja handla matvaror. Jag skulle vilja handla matvaror. Ni bagage. Blanda inte ihop ditt bagage. Blanda inte ihop Нам нужно что-нибудь еще. Behöver vi något annat? Behöver vi något annat? Извините, что опоздал. Фырлот ат сен. Förлот, Я видел, как он взлетел. Я сооден лифта. Я лифта. Я могу вам помочь. Какой тебе больше нравится? Vilken tycker du bäst om? Vilken tycker du om? Jag, Jag är törstig efter vatten. Jag är törstig efter vatten. Dörrarna är fortfarande stängda. Dörrarna är fortfarande stängda. Jag Jag slutade röka förra året. Jag slutade röka förra året. Vi kom tidigt. Vi kom Почему бы тебе не взять первую смену? Tar du inte det tar du inte det Может поговорим о том, что случилось. Можем поговорить о том, что Kan vi prata om vad som hände? Ni kan vänta här. Kan du vänta här? Kan du vänta här? Hur är det rätt Vad är det rätta sättet att säga det på? Vad är det rätta sättet att säga det på?

Det var en fantastisk resa. Det var en fantastisk resa. Hur fungerar det? Vill du ha något?

Это все для тебя. Всем приятного аппетита. Бун аппетит, Бон аппетит, Приготовь что-нибудь на ужин. Лага ногу тельмида. Лага Я уже приготовила ужин. Я редан лагат мида. Я редан мида.

Jag har arbetat här i över en vecka. Jag har arbetat här i över en vecka. No kak Hur, går det? Hur går det? Han är så het. Han är så het. Det finns ingen anledning att skrika så där. Det finns ingen anledning att skrika så där. Vill du säga Har du något att säga?

Я счастлив с тобой. Я и лыклиг Я и лыклиг Это мои дети. Дета и мина бон. Дета Я ненавижу зиму, гололед. Jag hatar vintern, isen. Jag hatar vintern, isen. Jag är helt säker. Jag är ganska säker på att Jag är ganska säker på att Du minimerar mig. Du с Камей ⁇⁇ Du с Камей ⁇ Я сломал Я брат Я брат И надеюсь, что ты не забыл, что ты сегодня работаешь. Och jag hoppas att du inte har glömt att du arbetar idag. Och jag hoppas att du inte har glömt att du arbetar idag. Vem är det som ringer? Vem är det som ringer? Lägg dig i chansen på

Свэнг трафик Через два квартала поверните налево. Quarter, quarter, Я сейчас пойду и оплачу счет. Яскаго оплата ракнинген ну. Яскаго оплата ну. Извините, я вас не узнал. Фэрлот, я inte Фэрлот, я inte Это совсем неправильно. Это не совсем верно. Я против этого. Я против Я против Один момент, пожалуйста. Ого, глянь, так. Ett ögonblick, tack. Hur <átomt> <skräng> gör <try> du det? Här måste man gå över vägen. Det finns en väg att korsa. Det finns en väg att korsa. Одну милю едем прямо. Эн мил ракт фрам. Свободных мест нет. Инга ледиа плацер. Инга ледиа плацер. Что вам нужно?

Йора саммосок Йра саммосок У тебя есть ключи от номера Har du till Har du till Начинай собираться сейчас. Börja packa nu. Börja packa nu. Я отдыхаю сейчас. Я вила Я вила Ты неправильно понял. Ты ошибся. Du Меня не беспокоить. Стор мей инте. Стор мей инте. Я все понимаю. Я фестор. Я фестор.

Мне время выходить. Ты и так с Ты и так с Поговорим с тобой позже. Ви ћерс ћенаре. Ви Все наоборот. Tvärtom, tvärtom. Primär эти сапоги. Prova dessa stövlar. Prova dessa stövlar. Spra sig vad, hur kan Fråga honom om hur han hittade den. Fråga honom hur han hittar den. Är du klar här? Är du klar här? Kan du också höra det ljudet? Kan du också höra det ljudet? Только не волнуйся. Уроды инте. Уродай инте. Мне нужно пойти домой и отдохнуть. Я бегеве гом убила. Я беге гом увила. Сделаем. men lite senare. Det kommer vi att göra, men lite senare. Det kommer vi att göra, men lite senare. Jag funderade på vilken det var för bil. Jag tänkte hela tiden på vems bil det var.

Могу я вам помочь? Can help you? Can help you? Это лучше, чем не работать. Мне нужно срочно. Jag behöver den omgående. Jag behöver den omgående. Dobre God morgon, allihopa! God morgon, allihopa! Vi har kommit jag tar en. Okej. Я Окей, я Я готов начать прямо сейчас. Я и реду от борья-ну. Я и реду от борья-ну. Дай мне подумать. Låt mig tänka på det. Который сейчас час? Vad är Что ты понимаешь? Vad förstår это тяжелая работа. Это тяжелое работа. Я уверен в этой информации. Я уверен в этой информации. Jag är säker på denna information. Vad kan jag säga? Vad kan jag säga? Hur länge har det gått? Hur länge har det gått? Сначала помой руки. Твета, В какую цену? В какую цену? Мне больше понравилось это платье.

Det var inte meningen att detta skulle hända. Det var inte meningen att detta skulle hända. Problem. Inga problem. Inga problem. Gör det bekvämt för er. Gör det bekvämt för er. Alla är inställda. Alla är inställda. Nivalnuitis abetam. Oroa dig inte för det. Oroa dig inte för det. Мне плохо. Я море не бра. Я море не бра. Далеко отсюда. Иде лонгт херри фрон. Иде лонгт херри фрон. Можно задать вопрос?

Vi tar en taxi, det går snabbare. Vi en taxi, det går snabbare. Мне холодно, а тебе? Jag fryser, gör gör inte du det? Я полностью согласен в этом вопросе. Jag håller helt med på denna punkt. Du kan spela schack. Kan du spela schack? Vem berättade рассказал, дорогуша? Vem berättade, dig, Vem berättade det för dig, käraste? Jag har redan sagt att Jag har redan sagt att Jag vet inte hur jag hittade vägen. Jag vet inte hur jag ska hitta min väg. Jag vet inte hur jag ska hitta min väg. Jag, på jag väntar på flygplatsen. Jag väntar på flygplatsen. Tack för att Спасибо за you you Хочу пожить здесь еще несколько дней. Я хочу жить здесь еще несколько дней. Сейчас совсем нет времени.

Slå dig ner så gör jag lite te åt oss. Slå dig ner så gör jag lite te åt oss. Jag kan göra det två gånger snabbare. Jag kan göra det på halva tiden. Jag kan göra det på halva tiden. Ni gjorde det helt enkelt, du klarade dig bra. De vet om hur de ska hitta dig. Vet om hur ska hitta dig. Var inte uppmärksam. Var inte uppmärksam. Miami? Hur mycket kostar en returbiljett till Miami? Hur mycket kostar en retur till Miami? Медленно, Upprepa långsamt. Tack. Upprepa långsamt, tack. Jag kan inte förklara det. Jag kan inte förklara det. Då förstår du vad jag känner. Då vet du hur jag känner. Då vet du hur jag känner. Jag behöver din hjälp här. här. Vänta en minut utanför dörren. Vänta en minut utanför dörren. Jag hoppas att du kan förstå detta. Jag, hoppas att du kan, förstå detta. Jag kan göra det nu. Jag kan göra det nu. Skägg mig, hur du det Berätta hur du gjorde det. Berätta hur du gjorde det. Jag Jag föredrar att inte engagera mig. Jag föredrar att inte engagera mig. Hjälpa till att flytta soffan. Jag har att flytta soffan. Jag har mycket erfarenhet. Jag har mycket erfarenhet. Vänta par minuter på mig. Vänta på mig i några minuter. Vänta på mig i några minuter. Hur mycket räknar Hur mycket hoppas du på? Hur mycket hoppas du på? Jag är bäst Jag vill helst inte säga något. Jag vill helst inte säga något. Kom, stanna Kom igen, sluta inte. Kom igen, sluta inte! Du behöver inte ens fråga. Du behöver inte ens fråga. Vi har fått klartecken för omedelbar avresa. Vi har fått klartecken för omedelbar avresa. Du måste skämta med mig. Du måste skämta med, med mig. Första dagen på våren. Första dagen på våren. Varsågod, stäng av väggarna. Spänn fast säkerhetsbältena. Spänn fast säkerhetsbältena. Man måste ringa brandkåren omedelbart. Ring brandkåren omedelbart. Jag är bara för. Jag är helt och hållet för. Jag är helt och hållet för. Kommer varje vecka. Kommer varje vecka. Он идеально подходит к этому интерьеру. Den till den här den till den här Припаркуйся у обочины. Можно ненадолго взять. Может быть, я не уверен. Канше, я Это место занято. Я прошу тебя, просто принеси. Я бедей, Томми Дембара. Я бедей, Томми Я сейчас не готов ответить. Я не готов отвечать. Я не готов отвечать. Меня никто не понимает. И никто не понимает.

Помоги мне убрать посуду. Ельпа Мэй от стела undandisken. Ельпа Мэй от стела undandisken. Ничего страшного. Окей. Okay. Окей. Okay. Увидимся завтра.

Låt oss gå till parken tillsammans. Здесь очень красиво. Det är mycket vackert här. Det är mycket vackert här. Я начинаю вспоминать. Jag börjar minnas. Jag börjar minnas.

У меня остались деньги только на проезд. Я бара пенгер квар тил ресур. Я бара пенгер квар тил ресур. Твой паспорт у меня. Я дит пас. Я дит пас. Я хочу съесть пиццу. Я вел эта пицца. Я вел эта пицца. Все таки это правда. Детротс алтсант. Детротс алтсант. Jag är uttråkad. Jag är uttråkad. Vi åker i morgon klockan åtta. Vi åker i morgon klockan åtta. Я только что из душа. Я стигит у духан. Я Ты правильно все понял. Ты орет. Ты Я не знаю, что я должен сказать. Я не знаю, что я должен сказать. Кажется, сейчас будет дождь. Это выглядит, как если Вам нужно пойти домой и успокоиться. Я сейчас разговариваю с ним. Я пратар михоном ню. Я пратар михоном ню.

Буду признателен, если поможешь. Я ты Я сейчас очень голоден. Я действительно голоден. Я действительно голоден.

Я должен сесть на автобус. Я мост это Я мост это